Hörrni, nu tycker jag att vi tar och lirar lite bingo. Visst skulle det spelas bingo, men det var också det enda som var sig likt. För på grund av det stora publiktrycket som ett idolbesök innebär var Bingo-Bärra och kompani tvungna att hitta större lokal, boka en större orkester samt hyra in världens största livvakt åt Måns. Så det blir en suverän kväll. Absolut, men det kunde lika gärna ha blivit pannkaka av alltihop. För tidigt, samma morgon, var det inte säkert att Sibelle ens skulle kunna ta sig dit. Hon hade ju aldrig flugit förr. Det ska bli konstigt. Nu åker vi! Jag trodde det skulle vara lite läskigt, så jag var så lite spänd. Men det var inte alls läskigt. Okej, då så. It's time to get busy. Det blir 5000 människor minst denna afton. Det kommer bli bra drag ikväll. Och alla var givetvis här av samma anledning. Jo. Kolla på idolerna som spelar. Vad tror du? Idoler. Ja, just det. Vilka då? Idolerna, ja. Och nu var det snart hög tid att bli folkkär. Nu blir man väl det. Då blir man väl folklig som man ställer upp i bingolotto. Ja, varje chans till publikfrieri kan ju innebära extra röster på nästa fredagsfinal. Ska vi visa våra bad boys nu? Visa! Är det säkert lite ovant för er det här att vara i den här situationen? Så jag tänkte, om jag gör så här med duttpärnan och säger I love you, I love you, I love you, I love you, you guys are great! Jag är imponerad utav att de vid den unga åldern klarar av så mycket. Det känner man direkt när de kommer upp på scenen. Det här var inget konstigt. Vad roligt. Det var faktiskt jävligt skojigt.